Välkommen tillbaka. Det är Nick Agrem igen. Vi ska gå igenom alla uppgifter i det här avsnittet. Faktorisering med konjugatregeln av Holmström, matte 2a och matte 2b. Konjugatregeln kommer ni ihåg kanske. A plus b multiplicerar med a minus b i parentes. Och då tar vi bara kvadraten av det första. Subtraherar med kvadraten av den andra. Och det är det ju konjugatregeln. Den som vi kommer att använda nu är det omvänd konjugatregeln. Okej? Okay? Ska vi titta på det första exempel. Eller uppgiften där. Så ser vi att det är vår a upphöjt till 2. Och det här är b upphöjt till 2. Det betyder att det vår a är x. Alltså jag skulle kunna skriva här. Så a är ju x. Och sen b är ju 2. Därför att b upphöjt till 2 är ju 4. Så b, roten ur b är ju 2. Så för a där nu då. Så har vi x upphöjt till 2. Så tar jag med 4 är ju konjugatregeln x. X där också. Och sen plus 2 där. Minus 2. Enligt konjugatregeln där som vi har gjort innan. Okej, för b så har vi a är ju i. B är ju 49. Det är ju b upphöjt till 2. Så b måste vara 7. Så för b då har vi i upphöjt till 2. Så det är med 49. Är ju vår a är i. Samma sak där också. Vårt b är ju 7. Så det är bara plus och minus emellan. För c, det här är vårt a upphöjt till 2. Det betyder vår a är 9. Och vårt b är ju a. Det är på grund av den där a där. Så har vi 81. Så tar vi a upphöjt till 2. Så har vi 9. Sen har vi 9 där också. Sen har vi plus a. Minus a. Det är också, det går också att skriva till vart om. Det går att skriva till exempel den här. Det går att skriva 9 minus a. Den är sen lika min. Så. Och sen 9 plus a. Det går också att skriva på det sättet. Alltså att subtraktion kommer före addition där. Det går också att skriva. Det är ingen betydelse alls.